Charlotte Johansson heter jag och jag arbetar på Kalmar kommun som livsmedelsinspektör. Och idag ska jag visa lite grann hur man kan använda olika termometer i era verksamheter. Det är ju viktigt att ha en termometer och ha kontroll på temperaturen på era livsmedel. Både i kyla, frysa, såväl som när man tillagar och har varmhållning på till exempel en buffé. Samt så har vi nedkylning som också är jätteviktigt att ni har kontroll på. Och något som är jättebra att ha, det är en enkel billig termometer som man kan hänga in i kylskåpet. Eller om man har en sån här rund, det finns lite olika versioner som man kan ha i frys. Vi har också en vanlig ugnstermometer som man kan köpa i vilket varuhus som helst. Som man använder med en insticksgivare. Den kan man ha när man tillagar maten och man kan ha den när man kontrollerar maten efteråt. Det finns också en IR-mätare som är bra att ha vid varumottagning och när man vill ha en snabbkoll och kontrollera temperaturerna. Och den mäter ju luften då. Och till en del av de här IR-mätarna kan man koppla en sån här insticksgivare så att man kan mäta, sticka i det i livsmedlet och mäta också. Sen finns det ytterligare en termometer, en trådgivare där man har en lång tråd och mäter längst ut i toppen. Och den kan man till exempel stoppa in i kylen och stänga en dörr och göra en mätning av. Men först innan vi börjar mäta så ska vi göra något som är jätteviktigt och det är ju det här med att tvätta händerna. Då ska jag använda min insticksgivare som jag kan koppla till min IR-mätare och ha den. Och det första jag ska göra är att göra ren den, insticksgivaren, för att vi inte ska smutsa ner mellan olika livsmedel. Och jag ska göra en kontroll av en varmhållning av en soppa jag har här. Så jag börjar med att göra ren. Och då gör jag såklart rent både den jag ska sticka i och likadant där jag håller i. Och här uppe också där jag ska hålla med min hand. Och då sticker man ner insticksgivaren en liten bit. Någon centimeter ner här och känner. Och läser av temperaturen. Man kan också samtidigt skjuta med den och kontrollera. Så får man yttemperaturen här. Sen byter vi livsmedel och kollar. Vi gör rent vår insticksgivare. Och det här är viktigt för att vi inte ska smutsa ner någonting. Eller sprida någon allergen mellan de olika livsmedlen. Och då har vi en kyckling här som vi har gjort en nedkylning på. Så ska vi kolla att vi har fått ner temperaturen. Inom 6 timmar ska den komma ner till 8 grader. Och då sticker vi väljer där kycklingen är som tjockast, sticker ner. Och sen läser vi av. Just vid nedkylningen är det viktigt att vi tar temperaturen i centrum av livsmedlet. Så att vi vet, för det är där det tar längst tid, att den kommer ner i rätt temperatur. Sen har vi lite kylförvaring. Vi har en köttfärs som vi ska mäta. Samma sak än en gång. Vi torkar av så att det blir rent. Och så sticker vi ner insticksgivaren. Och då provar vi på lite olika ställen. 3 ställen brukar vara bra att testa på. Någon i kanten, någon i mitten och någon kan vi sticka in här lite. Någonstans mitt emellan kanten och mitten. Och så har vi att vi kan mäta med IR-mätaren. Till exempel om vi har en förpackning som är lite lös och inte sitter så hårt åt, som ett vackförpackning. Då är det viktigt att man sluter tätt till så att plasten kommer nära det livsmedlet man ska mäta. Och sen skjuter man här på och mäter. Vi har ett livsmedel här, en kylvara eller frysvara. Frysvara i detta fallet. Trådgivaren stoppar man in mellan 2 stycken lådor så här. Och så mäter du av temperaturen. Sen är det väldigt enkel. Det är också väldigt bra att ta den här och använda den i en kyl. Som här till exempel kan man öppna. Och så klämmer man fast den här under en paket, mjölkpaket eller vad man nu har i kylen. Och sen kan man då stänga. Och så får man läsa av. Och då får man låta det vara en liten stund så den hinner stabilisera sig innan man läser av. För att man ska veta att termometern fungerar som den ska så bör man kalibrera den en gång om året ungefär. Och då gör man det ganska enkelt genom att koka upp vatten och mäta så att det blir ungefär 100 grader.
och ta is och lägga och göra isvatten och så mäter man, det ska bli runt 0 grader. Och stoppa i den här kokande vatten. Och när den har, vi har kontrollerat att den kom upp i 100 grader, så tar vi och tar isvatten. Då kan man frysa in lite is eller ta lite isbitar som får stå fram en liten stund. Nu har jag lagt i en gryta här och så stoppar jag ner denna termometergivaren här i isvattnet och så kommer den till att räkna ner och gå ner mot 0 grader. Och då har man en kontroll att det mäter ungefär. Skulle den visa 5 grader så är det ju inte korrekt. Då är det kanske dags att byta ut termometern. Och det här bör man göra minst en gång om året, kontrollera sina termometrar. Då får jag tacka så mycket för att ni har kikat på det här. Och har ni några frågor är ni välkomna att höra av er till oss. Prata gärna med oss när vi kommer ut på våra inspektioner om hur vi gör när vi använder våra termometrar. Så hjälper vi jättegärna till. Tack ska ni ha och lycka till!